Året är 1501. Det är liv och rörelse i hamnen i Nya Lödöse. Sjömän från Holland och Tyskland syns både på kajen och i båtarna. Och en skeppare gastar från bryggan. Kanske kan du hjälpa honom? Kartan visar var i staden du är och vart du ska ta vägen. Så bra att du är här. Båten med varor ska strax åka ut till skeppet och en tysk köpman som ska följa med är försvunnen. Kan du hjälpa mig att hitta ostmånglöskan i staden? Kanske vet var han finns. Särskilt om hon får en bit av vår utsökta ost. Hos käran, där ligger en bit du kan ge till henne. Men håll den hemlig. Tullarna gillar inte holländsk ost. Vill du in till staden? Det finns en genväg genom grinden här bakom. Här var det prima fisk. Du kommer inte in i staden utan att visa vad du har i väskan. Det är väl inget smuggelgods? Så bra att du är här. Båten med varor ska strax åka ut till skeppet och en tysk ostmånglöskan i staden kanske vet var han finns. Särskilt om hon får en bit av vår utsökta ost. På käran, där ligger en bit du kan ge till henne. Men håll den hemlig. Tullarna gillar inte holländsk ost.
Så bra att du är här. Ostmånglöskan i staden kanske vet var han finns. Särskilt om hon får en bit av vår utsökta ost. På kärran, där ligger en bit du kan ge till henne. Men håll den hemlig. Tullarna gillar inte holländsk ost. Tillbaka. Hallå? Kom tillbaka du där. Kom tillbaka du där. Du där. Kom tillbaka. Hallå? Kom tillbaka du där. Kom tillbaka du där. Du där. Kom tillbaka. Hallå? Kom tillbaka du där. Vad gör du här på min gård? Försöker du stjäla mina pärlor? Iväg med dig! Jag ska fram här med Börjes oxar. Luktar gott. En äkta chauda från staden chauda. Den har jag väntat på. Köpmannen. Han heter Johan. Men varifrån kommer han? Det minns jag faktiskt inte. Men du, de flesta köpmän sitter på värdshuset. Prova där. Har du hört om Erik, Sven och Daniel? De slogs med färger på krogen här om kvällen. Har du hört om Erik, Sven och Daniel? De slogs med färger på krogen här om kvällen. Porstrycken gjorde dem tokiga.